Hej internet, min fina nya tröja har kommit, en t-shirt. Håll käft och knäböj. Och sen har jag även också skaffat, ska se om vi kan vända på. Nej. Vi gör så här. Träna hårt, ät bra, dö ändå. Nu så att jag tränar kanske relativt, äter. Och det ska jag också göra. Så att... typ. Men håll käft och knäböj tycker jag är jävligt bra. Jag tycker om knäböj. Det är roligt. Och... ja. Jag har varit och handlat. Det har varit en lång fredag. Jag såg inte hockeymatchen igår kväll. För att jag var supertrött. Och... laddade väl inför... brons- och finalmatchen idag. Så att...